Över hela? Ja. Bara täck hela? Det blir kanon. Det är första gången vi signerar gravidmage. Det är humor. Ja, det ska ju börja se tid med. Vi ska börja med den här röv... Jag signerar på huden, det tar lite tid där. Händerna får stryka av den. Nu ska vi få sparka det igång. Bananmannen. Rövbananmannen. Trevligt. Rövbanan. Det blir ju jävligt svårt. Vill. Har du en bättre penna där som sticker upp där? Rövbanan. Det var lite mer fart i den. Det var det. Forever. Yep. Yes, always. Nu ska vi få igång den här. Hjärta här. Till barnet. Vad blir det för något fint? Ja, vi vet inte det än. En ragga grabb eller ragga brud? Ja. Och sen tar vi...